Idag kan teknikföretagen presentera konjunkturbarometern för årets andra kvartal. Vi har satt rubriken fortsatt lågkonjunktur. Går vi tillbaka till första kvartalet så hade vi en viss uppbromsning i en tidigare mycket kraftig nedgång. Nu kan vi se att ordervolymerna för andra kvartalet sammantaget är på samma nivå som första kvartalet. Mer oroande är då att ordervolymerna fortsätter att falla för leverantörsföretagen. Varannat företaget och de som vi undersöker är ett leverantörsföretag. Och här pekar bilden på en fortsatt nedgång i konjunkturen. Vi har lite fler företagen under första kvartalet som utnyttjar produktionskapaciteten fullt ut, men det är bara 35%, tidigare var det 32%. Det här är också en beskrivning av en lågkonjunktur. Detsamma gäller arbetskraftsbehovet. Bristen på yrkesarbetare har stigit från 14-16%, men bristen på tekniker och ingenjörer har sjunkit från 27-24% av företagen. Så det här är också en bild av att vi befinner oss i en lågkonjunktur. Om vi summerar de olika branscherna och leverantörsgrupperna kan vi konstatera att 5 av 8 grupper har sjunkande exportorder, och tittar vi på hemmaorderna så är det ännu fler, det är 6 av 8. Så det här är en bild av att konjunkturen fortsätter neråt för de allra flesta företag. Bilindustrins exportorder har ökat den här gången. Det föll väldigt kraftigt under första kvartalet. Det faller fortfarande på hemmamarknaden. Bilindustrins leverantörer har en fortsatt nedgång. Vi har en positiv överraskning som vi hoppas då inte är tillfällig, och det är metallvaruföretagen som har en ökad orderingång. Vi har en mer negativ utveckling utav orderutvecklingen för tele- och elektroindustrin. Där faller det nu rätt så betydligt. Det faller också inom maskinindustrin. Så sammanfattningsvis, vi har en fortsatt bild av att lågkonjunkturen kommer att ligga kvar. Vi vet att vi har en väldigt stor osäkerhet i vår omvärld, särskilt i Europa. Och det här talar väl mer för att vi kommer att få en skakig utveckling också framöver.